när man hade plöjt färdigt och fick flytta till skogen och bo i en koja. Det var liksom en frid och ro i skogen. När det var kallt på morgonen och det ekade i bergen och när man hanterade virke. Och hästarna var väl lite otränade i början och var lite svettiga och sådär. Och den doften och svettlukten och lite sura selar som man tog in i kojan på kvällen och hängde upp bossen ovanför spisen och det rasade väl lite i stekpanna ibland, hästhår och sånt, men det åt man och mådde bra. Arbetarlivet var så hårt så längtar man tillbaka sen då när det blir nästa vinter. Så det spelar ingen roll hur man hade slitit och jobbat tidigare, så man längtar dit i alla fall. Men nu var jag körde 1953, då hade jag hästar nere i hästall och ännu på det här pinnarna hängde jag selan och det är 40 år sedan det, och det känns som det skulle vara igår när man tänker tillbaka. Det var ju liksom en härlig tid det här på senvintern med frisk luft och det doftade kåda och barr och det var en härlig luft i skogen och fågelsång och orrspel och allting pekade mot vår och på nytt födelse liksom. Man var ju inte så gammal när man fick börja jobba i skogen. Man hade ju slutat skolan då och var 14-15 års ålder. Och till början med så högg jag väl några vintrar, men jag var ju så hästintresserad så att jag gick över på att köra då. Köra timmer och första vintern körde jag väl åt andra hästägare. Men sen så, när jag var 18 år, då köpte jag min första häst och körde då, så jag fick ta alla pengar själv.
När man satt ute i skogen vid en avläggsplats och åt middag, kanske vid en brasa, och hästen stod lite längre bort med pälsen på ryggen och tugga och åt sitt hö och vila. Och så hade han ett öga på körkarn då, om det skulle komma någon sockerbit. Och sätter man upp en sockerbit mellan tummen och pekfinger så brukar han komma och ta den där biten. Fast han var lös och ledig och kunde ha gått ifrån den om han ville. Men det var liksom frid och ro över alltihop. När hästen åt middag så åt köran middag och vi vilade och mådde bra. Man börjar ju väldigt försiktigt på hösten och med släpkörningar, kortare körningar, och så väntar man ju på att det skulle komma snö då, så att man skulle köra på kälkar, och då blev det oftast längre vägar. Man kunde ju ha vägar på upp till milen ibland, och då var det ju frågan om att vara uppe tidigt. Man kunde få gå upp i 3-tiden på morgonen och utfodra hästen och rykta och sköta om dem, och så bara av i 5-tiden. Och i regel så la man så sov på timmerkälkarna då upp till skogen, och så hade man ett ställe där man stannade och vattnade efter basvägen, och då brukar man i regel sova, och så man vaknade när hästen stannade vid den där bäcken, och så steg man upp och gav man vatten, och så var man snart framme då i skogen där man skulle lasta virke. Och sen det där blev en rutin, så hästen, han visste liksom allt vad han skulle göra utan några större kommando. Ofta så kände man ju igen hästarna på pinglarna, för det fanns ju väldigt mycket slags pinglar, från små pinglar som man hade vid loken upp till stora pinglar som man hade på skackorna, och det fanns gärna upp till nummer 9, fast det var väl mest vanligt med 7 och 8. Och det var ju lite olika ljud i de där pinglarna, och ibland när det var mörkt så och det kom ett hästfordon och man visste liksom inte vem det var, men har man hört pinglan under vintern, en vintersäsong eller sen flera år tillbaks förresten, för man använde ju samla pinglar, så visste man vem det var. Och ibland kände man ju igen hästen och innan man visste vem kusken var, för det var hästarna och pinglarna som var ja, igenkänningstecken. Och så såg ju hästen när det där Lasse började bli färdigt, och han tittade lite då och då. Och så gjorde man sig i ordning, och oftast när de kom fram för timme Lasse, de visste att det där var tungt och att det gällde att hugga i. Innan man har hunnit på kärkar man fick kasta sig på, så har han gått tillbaka i skaklan, och så gjorde han ett väldigt språng, och så fick han Lasse med sig, och så började pinglen och ljuda i bergen, och så blev det någon mäl ute då, och det kunde livet sitta på spel många gånger. Thank you.
hästen var liksom så lugn och godmodig då på kväll. För då visste han att dagsverket var gjort och han skulle hem till stall. Och lika var med köran. Man var så nöjd när man satte sig på tomkärkan och åkte hem att det har gått bra under dagen. Och man kanske har kört ett stort lass och hästen han längtade hem till stall och jag till slafen och spisen. Man hade ju gott om tid att sitta och filosofera och fundera när man körde häst. Det var ofta långa vägar och man satt och tänkte på det ena och det andra. Man tittade på omgivningen och skogen och hästen han lullade och gick sin bestämda gång. Och ibland så satt man och sjöng, eller ibland, det var ofta man satt och sjöng, för det gick liksom så bra att sjunga när hästen gick. Fält av längtan ibland att få skåda ett vackrare land. Men nu vet jag att storstadens mäktiga brus, det är inte ett mot granskogens sus. Ja, när man har jobbat en hel dag då, det kändes ju skönt att komma in till kojan på kvällen. Man eldade och fick upp värmen och fick byta kläder och få torrt på sig och dricka lite kaffe. Och då kändes det liksom skönt. Man var ute och pysslade med hästen och tittade till lite saker, grejer, kläder och sånt. Och torka handskar och... Och det var väldigt skönt liksom, när man ätit kväll och fick lägga sig på slafen och vila ett tag. I regel så var det ganska primitiva bostäder med enkel standard. Men de var ändå trivsam på något vis. Ofta så bodde man på gamla fäbodvallar i fäbodstugor. De kunde ju vara ganska kall de där att bo i. För i regel så var det bara enkla golv i dem. Men det brukar gå bra. Stallen och de hade vi i närheten av kojan, så vi hörde in när de tuggade och när de las och när de steg upp. Och de skapade en viss atmosfär runt omkring sig. Thank you.
Hästen hade en väldigt hög status i en jordbrukarfamilj. För det var på honom som ekonomin vilade. Det var en väldigt trygghet att ha en duktig häst. Och det har ju pratats väldigt mycket om att vi skulle vara djurplågare och att det var ett väldigt slit och att det for illa både hästar och folk. Men jag tror att det här är lite överdrivet. För ju mer man körde med hästarna, ju starkare blev de. De bara ökade i humör och ja, som sagt var starkare och starkare. Och lika var det med folk. För när man har hållit på och kört någon vecka så var det nästan som man fodrade tungt arbete. Och man såg ju på hästarna på morgonen, de liksom längtade till skogs. De tävlade om att gå och det var en väldig arbetsglädje. Bland både hästar och folk. Och vi som hade bra fysik och var för friska annars, vi for inga illa i skogen. Men däremot så fanns det ju ja, en del svagare personer kanske, lite nervösa. Och de brukade ofta bli så med hästarna och de blev nervösa. De gick ut över hästen där de inte han med själv. Så det var väl sådana enstaka fall som det kunde bli några negativa rapporter om det här skogsarbetarlivet. Men det var enstaka fall för på något vis så var det här en avskärpningsplats. Skogsarbete på den tiden om inte det fanns några lämpliga jobb på annat vis så hamnade de i skogen. Men så småningom så blev ju mer industriarbeten och det blev ja, det fysiskt starka blev ju kvar i skogen och de klarar det där jobben fint. Man låg och vilade på kvällen och så lagade man gömmat. Man åt ordentliga kvällsmål för det var ju viktigt att man hade ätit så man skulle stå emot det här tunga jobbet om dagen. Man hade ju mat med sig hemifrån färdiglag men ofta så blev det
kolbullar och de var ju hårdsmält så de kunde man jobba länge på. Man var ju borta hela vintern och hustrun då var hemma och skötte djur och familj. Och de hade det rätt så slitsamt för det var ju tunga mjölkkrukor som skulle ut på morgonen till mjölkpallan. Och ibland kunde det vara frusna vattenledningar så de fick vara på och dra vatten på kälkar och allt möjligt sånt där. Kärlade dynghögar och kor som kalvar, småbarn och skolbarn och snöskottning. Så kvinnor de hade ofta väldigt jobbigt hemma. Man var ju hem ibland då, över någon lördag och söndag för då brukade någon vara kvar och sköta om hästarna. Då. Man satt ofta i kojan och tänkte på dem där hemma om kvällarna. Hustrun brukar ju göra ordning mat för kommande veckor då. Så hon hade ju också sin del i själva skogsarbetet genom att hon måste ju tänka på handla och göra ordning mat för kommande vecka. Men det fungerar bra på något sätt med familjen. Den där sociala samhörigheten var bra. Man var stolt över duktiga kvinnor som man hade hemma och även om man inte sprang och skröt om det, men det fanns ju andra sätt för uppskattning. När vi hästkörare slutade så vi lämnade i alla fall efter oss en ganska fin och orörd natur. Det fanns ju basvägar överallt i skogen som var väl i ordning. Det var broar över bäckan och gångstigar fanns över bergen. Och det fanns kojor och stallar ute i skogen som det gick an att komma in och vara i. Åra om. Och skogvaktaren var ju väldigt mån om att skogen skulle skötas och förräntas bra till kommande generationer. Så mitt minne av den här skogsepoken, det var då bara fina minnen det som vi lämnade efter oss. Man kan ju fundera vad vi har för uppgift att fylla på jorden. En människa, min främsta uppgift tycker jag har varit att arbeta och gjort rätt för mig. Och samma sak verkar att vara för en häst. Han har fått arbeta och gjort rätt för. Så om vi tar ett träd som växer upp i skogen. Det börjar med en planta och så växer upp till ett stort träd och så ska det avverkas. Och så är det helt plötsligt slut med alltihopa då. Med både hästen och köran och trädet som har växt upp. Man kan fundera ibland vad det är för mening med livet. Men det är tydligen en kedja som ska fortgå framöver. Och jag tror det är viktigast att man känner sig förnöjd och har en själslig ro och ser att det är någonting positivt med att leva och föra ett rättskaffens liv.